Hej allihopa, det är Yuki Yuka och i den här videon så tänkte jag göra mina Victoria's Secret-produkter. Så vi sätter igång. Så har jag två stycken body splashes, eller body mistar. Ja. Och den första är Love Spell. Den vet nog nästan alla hur den luktar. Och så. Jag tycker att den luktar gott. Sen så har jag en till body splash, snedstreck, body mist. Och ja, den är Dare. Den känner nog inte lika många igen. Men det är min favorit parfym. Eller av allting. Men den luktar liksom typ. Alltså den luktar sockervadd blandat med gnutt av den här. Och den luktar väldigt kvinnligt. Och väldigt gott. Typ så luktar den. Sen så har jag en body lotion och det är i Endless Love. Och ja, den är Apple Blossom en Ylang Ylang. Ja, ni ser där. Så den har jag i alla fall och den luktar jättegott.